och hamnar i trångmål, tappar bollen och Broberg får spela vidare. Här kommer läge för Broberg och så är det Wigren med matchens första mål, 1-0 Broberg i den, ja, blev det den 12:e minuten montro. För mig, utan det var hela Vårdes klubba som kom upp i ansiktet. Här Brobergs hörnan. Och så är det skott, Nygren och det mål. 2-0 Broberg i matchens 33:e minuter för straff. I den 54:e minuten. Pang! Och det är reducerat till 2-1. Bollens mål på straff alltså. Christian Mikkelsson. Och här kommer Bollnäs igen. En helt annan anfallsiver. Inspel i straffområdet och så läge. Och så är bollen i mål. Och vem gör målet? Är det Oskar på mål? Helt klart. Stål med bollen ute vid hörnflaggan. Och så kommer den in. Och så skjuter Mikkelsson mål. Det är 3-2 Bollnäs och Broberg-spelarna hoppar jämfota av ilska in i målburen.